6225, funktionen f av x är lika med 18. Jag ska skriva det. F av x är lika med 18 och därmed 1,5x. Där f av x är grader Celsius. Är temperaturen efter x minuter. Är en linjär modell för hur temperaturen steg i en bastu under 50 minuter. Ska vi titta på frågorna. Beräkna temperaturen efter 20 minuter. Så har vi f av 20 betyder det. Så har vi 18 adderar med 1,5 multiplicerar med 20. Då har vi 18 adderar med 1,5 gånger 2 är 3. Så har vi 30. Så har vi 48 grader Celsius. B. När var temperaturen 75 grader? Det betyder f av x är lika med 75 grader Celsius. Och så den här f av x är 75. Så har vi 18. Och därmed 1,5x är lika med 75 grader Celsius. Eller vi behöver inte skriva grader Celsius när man räknar. Så om vi sätter i båda led med 18 så får vi 1,5x är lika med, då blir det 7 och sen 57. Dividerat med 1,5, dividerat med 1,5. Så har vi x är lika med 57 dividerat med 1,5. 38 minuter. X är minuter. Står det va? Ja. C. Vilken var starttemperaturen? Som vi ser, här är det starttemperaturen. Alltså 18 grader Celsius. D. Vad betyder det att F av 45 är lika med, större än 85? Alltså F av 45 är större än 85. Det betyder att temperaturen i bastun är mer än 85 grader när den har gått 45 minuter. Ska vi titta om det är sant? Så f av 45 är lika med 18 och därav med 1,5. Multiplicerar med 45. Så får vi 18 och därav med 1,5. Multiplicerar med 45. Det är 85,5. Ja, det är sant. Det är större än 85 grader Celsius. Så temperaturen i bastun är mer än 85. Men den har gått 45 minuter betyder det. I. Ange definitionsmängd och värdemängd till funktionen i den här situationen. Ska vi titta först på definitionsmängd. Och det handlar hela tiden om x-värde. Minuter står här. Är en linjär modell för hur temperaturen steg i en bastu under 50 minuter. Så det måste vara större än 0 men mindre än eller lika med 50. Tiden är från 0, ja, inklusive 0 då. Till 50. Och värdemängd. Så man ska tänka vad det är y-värde när x är lika med 0. Och det blir 18 då. Och vad blir det y-värde när x är 50. Så har vi f av 50. Kan vi räkna det också. Så har vi 18 och därav med 1,5. Multiplicerar med 50. Så 15 gånger 5 är 75. Så har vi 18 och därmed 75. Så har vi 93 grader Celsius. Så det ska vara 93 grader Celsius där. Skriver grader Celsius där. Varför inklusive nollan där då?
Jo, därför det är redan 18 redan. 18 grader redan när det är 0. Så det ingår 0 i det definitionsmängd. Därför det ingår 18 i värdemängd också.